Var får du alla dina pengar ifrån? Jag uppfann morotsskalaren. Du uppfann morotsskalaren? Daffy, jag har sagt det miljoner gånger. Var får du alla dina pengar ifrån? Jag uppfann morotsskalaren. Var får du alla dina pengar ifrån? Jag uppfann morotsskalaren. Var får du alla dina pengar ifrån? Jag uppfann morotsskalaren. Låt mig se om jag har uppfattat det här rätt. Du uppfann morotsskalaren och nu har du tillräckligt med pengar för att köpa vad än du vill ha när helst du vill det. Att uppfinna något är den perfekta bli rik snabbplanen. Det är ingen plan. Det är 1% inspiration och 99% transpiration. Jo, men jag gillar inte att svettas, så jag tar genvägen till det här. Hur går det där inne? Jag klarar det. Jag uppfann något så spektakulärt att varje man, kvinna och barn kommer att undra hur du någonsin klarat att överleva utan den. Du vet när du vill ha bröd men inte ha hela limpan. Jag kallar det för Daffy Ankas lika stora limpskivor. Resten av världen kallar det för skivat bröd. Okej. Du vet när du har varit på toaletten så önskar du ibland att du hade något att, du vet, städa upp med. Som en nedspolningsbar pappersprodukt av något slag. Daffy, står du här och säger att du inte använder toalettpapper? Mitt skulle ha kallats gubbpapper! Återigen lönar det sig att ha uppfunnit morotsskalaren. Förlåt. De säger att historien upprepar sig. Nå, tycker inte du det vore fantastiskt om vi kunde ta oss till det förflutna och se själv vad som verkligen hände? Naturligtvis, för att klara det här måste det finnas en mojäng, en portal i vilken din molekylära struktur bryts ner och sedan sätts samman igen i exakt samma ordning. Har du uppfört en tidsmaskin? Nej. Men om det fanns en sån sak och du använder den ofta, hade du antagligen behövt en stor låda med ett handtag på för att bära dina saker. En resväska. Allt har redan uppfunnits!